two, three, go. Bara helt spontant tänkte jag börja filma. Vet inte varför. Fick den lilla lusten att göra det eftersom att ingen är hemma. Så det är en liten chans för mig att göra ett videoinlägg. Okej, nu ska jag ta och äta lite glass. Ice cream. You scream. Okej, så jag äter den här fina glassen från... någonstans. Och då tar jag en sked. Man tar ungefär en matsked. Så tar man och gröper ur lite glass. Och så stoppar man det i en skål. Som man sen ska äta glassen ifrån. Man fortsätter. Tills man har fått ungefär så mycket som man vill ha. Okej, nu har jag tagit så mycket som jag vill ha. Då tar man skeden och slickar av den. Bara för att det är supergott. Stoppar den i diskon. Så tar man locket och stoppar på den här glasskartongen. Så går man ner till källaren så man inte ser någonting i alls. Men om man tänder lampor så gör man det. Tack Thomas Edison som kom på glödlampan. Utan dig hade inte detta varit möjligt. Uh-huh. Ah, jag ramlade nästan i trappan. Och nu så ska jag äta upp glassen. Och gud vad tråkigt det här inlägget blev. Ni får se. Ni fick inte se särskilt mycket roligt. Tar jag en lilla ice cream spoon och